Så, medelvärdet av fyra tal är fem, typvärdet är två. I vilket intervall hittar man medianen? Och det jag börjar med är att sätta upp fyra stycken positioner. Sådär. Jag vet att medelvärdet av fyra tal är 5, och Medelvärdet är lika med summan delat med antal. Och Det betyder att summan då av de här talen är Lika med medelvärdet gånger antal. Och I vårt fall så hade vi medelvärdet 5 och antalet var 4. Så det här är 20. Så summan av de här fyra talen, de är 20. Okay. Typvärdet 2. Typvärdet är det vanligaste talet. Och medianen har vi här. Eftersom det är ett jämnt antal tal så får jag medianen genom att addera de mittersta talen med varandra och dela med två. Alltså ta medelvärdet på de mittersta talen. Okej, okay. typvärdet 2. Så sätter jag en tvåa där och en tvåa där och en tvåa där. Det är inga problem att ha tre stycken tvåor som typvärde. Problemet är om jag vill sätta fyra tvåor som, eh, på de här positionerna. För den här summan blir ju bara 8 och jag vet att summan av de här fyra talen måste vara 20. Så jag kan inte ha alla tvåor utan den här siffran måste vara någonting annat. Och 20 minus 6 här. Det är lika med 14. Så där skulle jag kunna ha siffran 14. Och då får jag medianen 2. Då skulle vi se. Kan jag ha någon, någon median som är lägre än 2? Här har vi median. Om jag skulle ha en median som är lägre än 2, då måste mina 2 hamna där. Eftersom det är typvärdet så måste jag minst ha två stycken 2 och då måste de hamna här. Men då är de här talen mindre än tvåan eftersom de är till vänster. När jag ställer upp och hittar medianen så ställer jag upp talen i storleksordning. Så de här är mindre än tvåor och då får jag samma problem där. Det talet plus det talet plus två plus två blir definitivt inte tjugo. Det blir någonting mindre. Så det här måste jag ta bort. Okay. Så medianen, det verkar som om den som minst kan bli två. Den kan bli ett större tal, men den kan inte bli mindre. För då krävdes det att jag har en tvåa här, tvåa där och en tvåa där. Och så sen så har jag något annat tal här som är lägre, till exempel minus 10. För minus 10 plus 2 genom 2, det är ju lägre än 2. Så där. Men det kunde jag alltså inte ha eftersom summan måste bli 20. Så då sätter jag tvåorna här. Då kan jag ha två stycken tvåor där. Jag kan inte ha någon annan siffra här utan jag måste ha en två där eftersom typvärdet är två. Jag måste ha fler än två tvåor. Så om jag nu tittar på det här så har jag från början 20 i summa som jag ska fördela mellan de här fyra talen. Det är en tvåa, det är en tvåa. Alltså tar jag bort värdet fyra. Så då har jag 16 kvar. Så summan där och där så har jag summa 16. Och Hur får jag det här talet? För Frågan är på det här talet, så stort som möjligt. Ja, Om jag vill ha det här talet så stort som möjligt så vill jag att de här två talen ska vara så nära varandra som möjligt. För det här talet måste vara mindre än det där talet. Det här måste vara det största talet och det där måste vara mindre. Det skulle kunna vara så att de är lika stora. Och har jag summan 16 så skulle jag kunna ha en 8 där och en 8 där. Problemet anser jag här ligger i typvärdet. Här står det att typvärdet är 2. Och det... Det har jag ju inte här. Nu Nu har jag två stycken tvåor och två stycken åtta. Så här har jag typvärdet både är 2 och 8. Så här har jag två stycken typvärden. Två stycken siffror är vanligast. Både tvåan och 8 Så det jag anser här då, det är att den här kan vara oändligt mindre än och då blir den här oändligt lite mer än 8. Så den där är lite mer än 8 och den är jättelite mindre än 8. Det har ingen praktisk betydelse nu när jag räknar medianen. Men sen när jag ska titta på intervallet. Då är det, ska det vara mindre än eller ska det vara mindre och lika med någonting? Så det är där det spelar roll. Så om jag räknar medianen om du har en 2 där och en åtta där så får jag medianen till 2 plus 8 genom 2. Det här är 10 genom 2 som är lika med 5. Så medianen kan som mest vara 5 och som minst vara 2. Så svar här. Medianen finns i intervallet. Och så sen så skriver jag 2, skriver så. Och så skriver jag M, och så skriver jag så. Och så skriver jag en femma på det sättet. Och så sen så såg jag, okej, okay, medianen kunde verkligen vara 2. Så då ska vi ha det där tecknet också. Men däremot så anser jag inte att medianen kan bli 5. Eftersom den siffran inte kan bli riktigt 8. Men den kan bli oändligt nära. Så då kan det här bli medianen blir oändligt nära 5. Så Därför så skriver jag inget likhetstecken här. Utan jag säger att medianen är större eller lika med 2 men mindre än 5. I boken så skriver de mindre och lika med 5. och Det de gör är att de anser att de här siffrorna kan vara lika stora. Men jag tycker inte det eftersom det klart och tydligt står här att typvärdet är 2 och inte 2 och 8. Men det här är ju nyansskillnader i lösningen. Men så här skulle jag lösa uppgiften om jag blev ställd inför den och skulle lösa den i något sammanhang.